Jaha, god eftermiddag och hej och välkomna till föreläsning nummer 3 i programmeringsdelen av er introduktionskurs här. Det jag hade tänkt vi skulle göra idag då, jag kommer att spela in det också nu så att jag lägger upp det här på YouTube sen. Det jag hade tänkt vi skulle göra idag, det är att vi ska, när alla har klingat in sig här nu i Zoom-mötet. Ja, det droppar in lite folk allt eftersom. Det jag hade tänkt vi skulle göra idag, det är att vi ska prata om lite grann i alla fall kapitel 3 i Python-boken och främst ska vi komma igång nu med kapitel 4, det här kapitlet om grafik, för att vi vill komma igång med det här med att rita saker på skärmen. För nu är det ju det som är, ska vi säga, den stora examinationsuppgiften i kursen, att man ska göra ett program som ritar någonting på skärmen. Inte för enkelt och inte för komplicerat, men det ska rita i alla fall. Och vi har ju övningstider denna vecka. Man kan jobba med övningar onsdag och torsdag beroende på vilken grupp man är i. Och vi ska också ha ett frågeformulär som en del av examinationen eller några frågor som ni ska svara på. Bara. Jag kommer att skicka ut dem senare. Om ni har några frågor till mig så är det helt okej att ställa dem under mötet här. Annars så kommer jag att sätta igång och prata. Ni kommer ihåg att vi har gjort på labbarna lite saker med hur man grupperar ihop saker i Python. Och om jag delar ut min IDLE-miljö här, nu ska vi se om jag kan lyckas. Sådär, nu ska vi se. Nu råkar jag köra Linux här, men IDLE-miljön är ganska likt oavsett om man kör Windows eller Mac eller Linux eller någonting annat. Om man hittar något annat system man kan köra. Vi har ju pratat om att man kan gruppera ihop saker. Ungefär som att när vi hade Lego-klossar i Lego-labben så kunde man stoppa in saker inuti andra klossar. Och vi hade ju den här, om man har vanliga Python-saker som print och räkna uttryck och sånt här. Så skriver man dem ju på en rad där man får komma ihåg att de ska vara hela vägen ut i kanten. Börjar man indentera, det vill säga skjuta in dem lite grann, då kommer man att få ett felmeddelande. Just för att Python använder indenteringen, inskjutningen, för att gruppera ihop saker. Till exempel om man har ett uttryck som if är 2 mindre än 3. Ja, det är det ju. Då ska vi ha ett kolon där och så skjuter vi in. Och så skriver vi till exempel print mindre. Och sen kan vi ha en else-gren. Nu råkade jag trycka på skiftar. En else-gren. Och så kan man säga större. Och ni ser att den gör ingenting än så länge för att den väntar tills man har skrivit ett helt Python-kommando. Och kommandot är inte klart förrän man har gjort hela else-delen här. Så att nu när den Jag faktiskt. kollar fickor bara, Allan. Okej, nu är det någon som pratar om Allan som ska göra någonting här. Vi går vidare. Det här var ju if. Vi har loopar också. Ni kommer ihåg while-loopen. Till exempel så länge som 2 är mindre än 3. Så ska vi skriva ut fortfarande. Och så har vi en rad till här. Print mindre. För att så länge som 2 är mindre än 3 så skriver den att ja, det är fortfarande mindre. Och när jag nu kör det här, ja, vad händer då för någonting? Ja, den håller ju på och skriver i all evighet. Jag trycker Ctrl C för att avbryta här. En while loop vill man kanske för det mesta att den ska ha någon typ av avslutning så att man kommer fram till ett slut. Till exempel om man stegar igenom en lista med saker eller vad det nu kan vara. Och ni också kommer ihåg for-loopen här. Man kan skriva for tal in range från 1 till 20, steg 3 om man vill göra alla varianter. Och så kan vi skriva ut själva talet här. Och när jag kör det här. Ja, rangen är ju ett intervall från 1 till 20. Eller rättare sagt från 1 till så länge som det är mindre än 20. Och ska vi stega fram 3. Och då kan man göra en sån här loop på ett lite enklare sätt än att hålla på och krångla med while. Vi kunde ju faktiskt ha gjort det här med while också. While
Jag får börja med att sätta 12 till 1. Sen får jag skriva while tal är mindre än 20. Och vad ska vi göra i varje varv? Jo, vi ska skriva ut talet. Och sen ska vi dessutom öka talet med 3. Då. 12 plus 3. Det här, om jag inte skriver fel nu, kommer att göra samma sak. Ja, ni ser att det blev samma utskrifter här. Så att idén med en for loop är att det ska vara lite lättare än att göra det själv med en while loop. Men man kan göra alltihopa själv. Initiering av variabeln tal och sen kolonen och uppräkningen med 3 i varje varv. Det funkar. Ja. Och ytterligare ett sätt att stoppa in saker inuti andra saker, det är ju det här med att definiera funktioner. Man kan definiera en funktion som heter hej. Ni kommer ihåg att man skriver def. Och sen inne i funktionen så kan man ha hur många kommandon som man vill då. Till exempel 2 stycken hej-kommandon här. Och idén med funktionen är att man kan använda den på nytt flera gånger. Om jag skriver hej här så skriver den ut hej hej. Jag hade ju 2 rader i där. Och jag kan göra samma sak igen och igen och igen. Men jag kommer att prata mer nästa föreläsning, tror jag det blir, om hur man gör funktioner. Men ni har ju sett på övningarna och så att det går att göra funktioner. Då ska vi gå vidare med det här med att importera paket. Och en del av er har hunnit se lite grann om det. Till exempel har vi ju sett det här med... om jag skriver sinus 3,14, ni kommer ihåg sinusfunktionen från matematiken, så bråkar Python om att nej, den där finns inte. Så man måste importera mattepaketet. Och nu kan jag skriva math.sin 3,14. Och kommer man ihåg sin trigonometri så blir ju sinus för pi blir ju 0. Så varför blev inte det där 0? Jo, det är ju förstås för att pi är inte exakt 3,14 utan 3,1415 och så oändligt många decimaler. Så att det där var bara ungefär pi, alltså blir svaret på sinusfunktionen bara ungefär 0. Och ni ser ju här då att man kan fortfarande inte skriva bara sinus 3,14 utan man måste skriva math.sinus 3,14 för att tala om att det är sinus från mattepaketet. Och jag kommer inte ihåg om jag har visat den här då, from math import stjärna. Då kan man importera, ska vi säga, lite kraftigare så att man inte behöver skriva math.sin, utan nu funkar det att skriva sinus 3,14. Och idén med att dela upp saker i paket på det här viset, till exempel mattepaket, grafikpaketer och så vidare, det är ju att man ska få kunna ha saker uppdelat i moduler så att det blir lite lättare att överblicka om man istället för att allt sammans är en enda gröt så har jag ett mattepaket, ett grafikpaket och så vidare. Ett annat paket som vi är intresserade av, det är ett som heter time som man kan använda för att göra diverse tidsberäkningar och liknande saker. Det gör import time och sen så använder vi time punkt sleep som är en annan funktion, ungefär som sinus fast ni gör något helt annat förstås. Time sleep 0,1. Och nu har ni inte se riktigt vad som hände för att det där gick så fort så att jag skriver time punkt sleep 3 istället. Och då ser ni att först händer ingenting. Det står bara still och sen så kommer de där 3 strecken som vi kallar för prompt som betyder att nu kan man skriva någonting. Nu väntar Python på att jag ska mata in något. Och sleep-funktionen, vad den gör är ju att den sover en stund. Programmet står still. Har man kanske inte så mycket nytta av i skalfönstret där man sitter och gör saker som körs direkt. Men i ett program kan man ibland vilja ha lite fördröjningar. Till exempel om man ritar upp saker som kanske den ska rita något och sen stå still ett tag och sen rita något annat. Och precis som med mattepaketet så kan vi skriva from time import stjärna. Och nu behöver jag inte skriva time.sleep. Nu kan jag skriva bara sleep 10 till exempel. Och då tar det ju 10 sekunder innan någonting händer.
varför allt detta pratande om att importera saker? Jo, det är för att nu ska vi importera grafikpaketet. Det finns en fil som heter graphics.py, filhändelsen är py. Den finns, om jag inte har alldeles fel, färdiginstallerad i datorsalarna. Men har man installerat Python på sin egen dator, då behöver man ladda hem graphics.py och installera den på antingen på rätt ställe så att det funkar, eller så behöver man krångla lite annorlunda. Men grejen är i alla fall att när graphics-paketet finns på datorn så ska man kunna skriva import graphics. Och det funkar inte för att jag är på fel ställe, så att låt mig stänga av min idle här och leta rätt på vad jag verkligen har. Graphics-paketet här tror jag att jag har det. Jag startar en ny idle och så delar jag ut den. Så, nu fick vi en ny idle och här nu så ska det funka att skriva import graphics. Ni ser att det var inte helt trivialt att få den att hitta grafikpaketet. Och om ni behöver hjälp med det så kan vi göra det på övningstiderna nu den här veckan. Nu har jag importerat grafikpaketet, så nu kan jag börja rita saker. Och då finns det någonting som heter GraphWin. Fast jag stavade fel. Det ska heta Graph. Alltså grafikfönster står det där för. Och då, som vanligt när man använder ett namn ur ett paket, så behöver jag då skriva graphics.graphwin. Eller så behöver jag göra den där andra typen av import. Jag skriver from graphics import stjärna. Och sen skriver jag så här. Och nu kan man ju tro att det där är ett funktionsanrop till funktionen graphwin. Och det är det på ett sätt. Men det är också så att det finns en datatyp som definieras i det här grafikpaketet, graphics-paketet, som heter just graphwin, som är ett grafikfönster. Vi har ju pratat om andra datatyper förut, strängar, flyttal, heltal. Men det finns fler datatyper i Python, till exempel listor och arrayer och sådana saker. Men man kan också göra egna datatyper. Till exempel om man ska programmera Lego-robotar i Python. Det går att göra då, inte bara i Mindstorm som man kan programmera, utan man kan programmera i Python. Ja, då kommer vi ha en datatyp som heter motor, som man använder för att styra motorerna. Och då är det förstås inte så att det är det här, de sakerna som man har inne i Python-programmet som är motorerna. För motorerna är ju utanför, de är ju de här Lego-motorerna, de är ju på riktigt. Utan det man har inne i Lego-programmet är någon sorts representation av, eller avbildning av motorerna som man kan använda för att styra motorerna. Sen är de hopkopplade på något magiskt sätt. Och på liknande sätt då, så de här GraphWin datasakerna, eller dataobjekten kan man kalla dem. De finns på riktigt, de ritas upp på skärmen, men inne i Python-programmet så har jag de här objekten som representerar, som är kopplade till de här graphwin. Och om jag bara skriver så här nu, graphics.graphwin, ja, då skapar jag ett sånt objekt. Så. Och nu ser inte ni någonting, för ni ser inte det lilla fönstret som dök upp på min skärm. Så att om jag, nu ska vi se om vi kan ordna det här. Där. Så ser det ut. Nu ser det väldigt stort ut när ni tittar på det i Zoom här, men det är ett litet fönster. Och vi kan faktiskt göra så här att jag delar ut hela mitt skrivbord här. Då blev allting mycket mindre, men här har vi det här grafikfönstret då som dök upp. Och gör jag samma sak igen. Graphics.graphwin. Så skapar jag ett nytt fönster. Och då undrar jag vart tog det vägen någonstans. Jo, här borta har vi det. Så nu har jag två stycken. Och nu kan vi rita i de fönstren. Eller vi kan egentligen inte göra det än. För att vi måste hålla reda på de här dataobjekten, de här datavärdena som finns i programmet. Så att vi måste lägga dem i en variabel. Nu gjorde jag inte det, utan
Jag har inte något sätt att från Python-programmet komma åt de här längre. Så att jag får göra så här istället. Jag skriver fönstret är lika med. Och nu skriver jag graphics.graphwin på det här viset. För att lägga själva fönstret som jag har skapat i en variabel som heter fönstret. Och det här tredje lilla fönstret, jag puttar bort de här. Det här tredje lilla fönstret som dök upp här nu. Det finns alltså i variabeln fönstret. Och det kan ju tycka, man kan tycka att det låter konstigt här att lägga ett fönster i en variabel. Men det är egentligen inte konstigare än att lägga talet 17 i en variabel. Eller strängen hej i en variabel. Man kan alltså lägga dataobjekt, som vi kallar dem, av vilken sort som helst. Fönster, motorer, heltal. De kan ligga i variabler. För variablerna är ju små lådor som man kan lägga saker. Och att det heter just fönstret har ju ingen betydelse egentligen. Jag kunde ha kallat den Sven Orvar till exempel. Och så skriver jag graphics.graphwin. Så har jag ett fjärde fönster som jag skapar nu. Men notera här nu att den låter mig skriva lite argument här. När jag skapar fönstret. Så jag kan skriva fjärde fönstret. Och så kan jag ge en annan storlek på det. Låt oss säga 1000 gånger 1000. Eller 1000 gånger 500 kan vi säga. Så ser vi vad som är höjd och bredd. Här, titta. Nu kom det ett lite större fönster här mitt i alltihopa. Som då dumt nog ligger i en variabel som heter Sven Orvar. Då måste vi komma ihåg att variabeln heter Sven Orvar. Och av det så drar vi kanske slutsatsen att man ska ge variabler namn som beskriver vad det variabeln innehåller. Heter den Sven Orvar så är det omöjligt att veta att den innehåller ett fönster. Heter den fönstret däremot? Ja, då förstår man att det är fönstret som finns i den variabeln. Men nu så får vi fortsätta jobba med Sven Orvar här. Eller vi kan helt enkelt göra så här. Svenorvar.close. Så hette den, jag stavade ju fel, jag stavade close heter den. Titta, där försvann fönstret. Så att man kan använda close för att stänga ett fönster som man har skapat. Och då ska vi prata lite om den här punktnotationen här. Det här påminner ju igen då om att när vi skrev till exempel graphics.graphwin eller math.scene. Att vi kommer åt någonting, en datatyp eller en funktion i ett paket. Och det här är lite liknande. Det är bara det att här så är det inte en funktion i ett paket utan här är en funktion i ett dataobjekt. Jag säger så här att jag, hörde du Sven Orvar, nu ska du ta och stänga dig. Så kan man uttrycka det. Jag anropar funktionen close i objektet som finns i Sven Orvar-variabeln. Och jag tror vi har sett den här punktnotationen tidigare, att man kan skriva på det här viset. Och det här kommer vi att använda oss av nu när vi programmerar med grafik. Det blir ganska mycket sådana här punktnotation. Och de av er som har läst någon programmeringskurs tidigare har kanske sett att det finns något som heter objektorienterad programmering. Att man tänker sig att det finns en massa objekt. Till exempel det här fönstret som är skapade eller de här tre andra fönstren som är skapade. Och så jobbar man med de objekten. Och alla likadana objekt, de samlar vi i något som kallas en klass. Och sen kan man göra en massa spännande saker. Man kan låta klasserna ärva från varandra och göra sådana saker. Men grunderna i objektorientering är att det finns klasser, till exempel en fönsterklass. Och sen kommer vi att se att det finns cirkelklasser som man kan rita på det här fönstret. Och sen så har vi objekt som tillhör den här klassen. Och det jag gjorde här uppe när jag skrev graphwin, det var ju då att jag skapade ett objekt av klassen graphwin som finns i graphics-paketet. Okej.
Låt mig nu för att vi ska slippa skriva graphics punkt hela tiden, så gör jag så här då. From graphics import stjärna. Och nu då så kan jag ta en variabel. Jag kan kalla den W till exempel. Och så kunde man ju om man ville ge lite värden här när man skapar grafskinnfönstret. Till exempel vi säger 500 gånger 500, storlek och namn. Och fönstret dök upp där. Vad kan vi nu göra med vårat fönster? Vi har ju några andra fönster här också, men vi jobbar med det här som heter ritfönstret nu. Så, nu så är jag inne i min virtuella Windows-maskin här. Och så går vi till Python på den och startar Idle. Och då har vi plötsligt ett ganska stort fönster och jag kan visa graffönstret också. Jag gör from graphics import stjärna. Och så gör vi samma sak som jag gjorde förut, from graph win, eller from graphics import stjärna, och sen gör jag ett nytt sånt här grafikfönster och det får heta ritfönstret. Och vi gör det 500 gånger 500 punkter stort, alltså datapunkter. Och vart tog fönstret vägen? Jo, det dök upp här bakom mitt vanliga idle-fönster här. Så om jag flyttar om lite grann här så får vi plats med bägge, och nu så borde ni kunna se någorlunda bra här. Sådär. Nu så har jag skapat ett ritfönster här och frågan är då, vad ska jag göra för någonting? Jo, nu ska jag förstås rita i fönstret. Så jag vill skapa en punkt. Då finns det en datatyp som heter point som jag kan skapa. Till exempel kan man säga att punkten ska ha koordinaterna 100-200. Ja, nu har jag skapat en punkt. Det är bara det att vi ser ju ingen punkt i fönstret. Det är ju lite tråkigt för att hela idén var att vi ska rita upp saker. Och då är det precis som förut så att vi måste lägga punkten i en variabel för att kunna jobba vidare med. Så nu gör jag en ny punkt som, ja, den kan vara på samma ställe. Den första punkten har försvunnit så att den kommer vi inte åt. Så jag skriver p lika med point 100,200. Ja, nu så är den punkten i variabeln p. Och än så länge så syns den inte. Men vi måste rita den. Då kommer den att synas. Så då anropar jag funktionen draw i den här punkten. Jag skriver p.draw. Och så måste jag tala om vilket fönster den ska rita på. För ni kommer ihåg, vi kan skapa en hel massa fönster. Så att jag kan inte bara säga rita upp punkter. Utan jag måste tala om vilket grafikfönster vi ska rita i. Och då ser ni, jag skriver p.draw, det vill säga jag säger till den här punkten som finns i variabeln p att nu ska du rita upp dig, så kan man tolka det. Och var ska du rita upp dig? Jo, det ska du göra i fönstret som finns i variabeln w. Sådär. Och om ni nu har bra ögon, alternativt har en stor skärm, så kan ni se att här finns en liten svart punkt plötsligt som har dykt upp, som inte fanns förut. Och det är just den här punkten som jag ritade nu. Jag kan göra en punkt P2 som finns på en annan plats. Vi kan säga 200-200. Och den syns ju inte nu heller från början, utan jag måste rita upp den också med P2.rå på fönstret W. Och då dök den andra punkten upp där. Den första punkten är här och den andra punkten är där.
I princip så skulle man nu kunna klara sig genom att bara rita en massa punkter på skärmen, men det blir väldigt jobbigt, så att vi har lite mer saker vi kan använda. Det finns till exempel cirklar. Jag kan ha en variabel C som får innehålla en cirkel som jag skapar. Och man kan inte bara skapa en cirkel på det här viset utan några argument, för att en cirkel måste ha, man måste tala om två saker. Dels centerpunkten som är i mitten på cirkeln och dels radien. Och mitten ska då vara en punkt. Jag kan ta till exempel den här punkten P2 som vi skapade. Den som är där. Och så ska jag ha en cirkel runt och radien, vad ska den vara? Jag låter säga 20 punkter. Så, nu har jag gjort en cirkel som finns i variabeln C. Som har mittpunkten i punkt P2. Och som har radien 20. Nu syns den förstås inte för jag har inte ritat upp den än. Så för att rita upp den så måste jag skriva C.draw och rita på W. Och titta, där är cirkeln. Vad kan man göra mer då? Ja, vi kan måla cirkeln röd. Ja, titta här. Nu ska jag visa en sak till. Jag ska använda cirkeln C och sen skriver jag punkt. Och vad kan man göra med den? Jo, som ni ser här nu så dyker det upp en massa... I Idle här dyker det upp en massa funktioner som man kan anropa här. Till exempel set fill kan vi använda och så. Och vad betyder den då? Den betyder fyll den med färg. Till exempel kan vi använda färgen röd på det här viset. Och titta, cirkeln blev röd. Och vill jag måla med någon annan färg så kan jag måla den blå. Ja. Och så vidare. Vad kan vi mer göra? Jo, vi kan flytta på cirkeln. Jag skriver C-punkt och sen så hade vi move här som man kan använda sig av. Och då kan jag säga hur många punkter ska den flytta sig? Dels i X-led, alltså horisontellt, och dels i Y-led, vertikalt. Så säger jag, låt oss säga 50,50. Den ska flytta sig 50 punkter i X-led och Y-led. Ja, då kan man gissa var den ska hamna någonstans. Vi provar. Ja, nu hamnar den där. Och varför hamnar den där? Jo, x-axeln går ju åt det här hållet. Så att om jag säger att den ska flytta sig 50 punkter i x-led, ja, då flyttar den sig åt höger. Och sen är det så som det ofta är med grafik då, att y-axeln går förstås på det här hållet, men den ökar neråt i fönstret, så att origo i fönstret, punkten 0,0, är här uppe i vänstra hörnet. Så att om jag flyttar den 50 punkter i y-led så åker den neråt och inte uppåt. Det är ju lite bakvänt mot hur man brukar tänka sig diagram med en x-axel och en y-axel. Notera förresten att punkten här, den följde inte med. Den här punkten som var center punkt för cirkeln förut, utan den är ju sitt eget dataobjekt. Vi behövde den bara när vi ritade cirkeln för att tala om var mittpunkten på cirkeln ska vara. Cirkeln, punkten och cirkeln sitter inte fast i varandra eller något sånt. Och flyttar jag den igen, jag kan flytta den 50-50 en gång till. Ja, då ser ni, då hoppar den en bit till åt samma håll. Och jag kan flytta den, låt oss säga, minus 100 i x-led och minus 200 i y-led. Och då hoppar den dit upp. Den flyttade sig en bit i x-led och dubbelt så långt i y-led. Och uppåt då, eftersom minus i y-led blir uppåt. Vad kan vi mer göra med grafikpaket? Ja,
Vi kommer att se att vi kan rita rektanglar och saker sen också. Men låt mig visa en funktion som heter getMouse. Så, och vad gör den? Ja, den står still. Men den står inte still på samma sätt som sleep gjorde förut och sover en stund, utan den står still på samma sätt som funktionen input, som ni kommer ihåg, står still. Det vill säga, den väntar på användaren. Inte för att användaren ska skriva en rad och trycka enter, utan förstås för att man ska klicka i det här fönstret. Och klicka någonstans, till exempel lite bredvid den här första punkten som vi ritade. Så ser ni att nu körde den vidare och den skrev, här nere skrev den point 103,0,212,0. Och det där är då punkten. Den punkt vi fick tillbaka från getMouse som anger var någonstans vi var vi klickade. Ni ser att om jag skriver, låt oss säga p, ni kommer ihåg att variabeln p innehåller den där första punkten. Ungefär som att om man skriver namnet på en variabel som innehåller ett heltal, då skriver man ut det heltalet. Det är ju egentligen att man gör ett litet uttryck som Python beräknar. Och om uttrycket bara består av en variabel, ja, då är det att man ska hämta innehållet i variabeln och skriva ut. Och i det här fallet så är det så att variabeln p innehåller en punkt. Så att när jag skriver p så skriver jag ut punkten. Och det här är då det sätt som Python skriver ut en punkt på. Internt så är det ju lagrat på något speciellt sätt inne i minnet i datorn. Ungefär som att heltal också är lagrade på något speciellt sätt med diverse bitar, med binära tal och sånt. Men när man skriver ut heltal på skärmen så skrivs det ju med vanliga siffror 0-9. Och på samma sätt så skriver man ut en punkt med det här sättet att skriva. Jag kan ju använda W också till exempel, som är vårt fönster. Ja, då skriver man ut grafwin ritfönstret 500,500. Det vill säga, om vi går tillbaka till getMouse, så vi får tillbaka en punkt. Och som vanligt så ska man göra någonting med den här punkten sen. Ja, då måste vi lägga den i variabel. Så låt mig kalla den för klickplatsen. Och sen gör jag w.getMouse. Jag måste ju ha med fönstret w. För att har jag många olika fönster så kan jag klicka i något av dem. Och nu ska jag då vänta på ett klick från just det här fönstret. Så. Och låt mig klicka här nere till höger. Ja, ni ser att nu så skriver den inte ut någonting här. Det är ju för att när jag lägger saker i variabler, då skriver den inte ut. Utan om jag vill se vad det blev för något så måste jag skriva namnet på variabeln. Och då, precis som man skriver namnet på heltalsvariabeln, så ja, då skriver den ut den. Vad kan jag göra nu med den där punkten? Jag kan ju rita upp den. Om jag skriver klickplatsen .draw i fönstret W, då ritar det upp. Det var ju precis här jag klickade med musen förut. Så att jag kan rita upp den punkten som jag klickade. Ibland så behöver man jobba vidare med punkter, till exempel för att räkna avstånd mellan dem. Och då kan vi använda till exempel funktionen getX som ger oss x-koordinaten för punkten. Och vi kan också använda getY för att få y-koordinaten för punkten. Så att om jag nu gör en ny punkt, låt oss kalla den klickplats 2. Och så gör jag getMouse. Och så säger vi att där nere klickar jag. Ja, då kan jag titta på, jag kan ju rita ut den punkten i fönstret. Draw 2 heter det ju inte, den heter ju W.
Så menar jag att skriva. Nähä. Där, jag skriver fel på tangentbordet. Klickplats 2.draw i fönstret W. Och där nu, så det här var ju den andra. Om jag nu vill beräkna avståndet i x-led mellan dem. Ja, då kan jag göra klickplats 2.get x. Och kom ihåg, den skiljer på stora och små bokstäver. Så get x med litet x och get x med stort x är olika. Så om jag gör så här, klickplats 2, x-koordinat, minus klickplats 1 och den första som bara heter klickplatsen heter den, getx. Då får jag avståndet i x-led och det är ju 41 punkter. Bara som ett exempel på vad man kan göra då. Och den här, de här punkterna kan vi ju använda som vilka punkter som helst. Till exempel för att rita cirklar runt om. Så att om jag gör en ny cirkel, jag säger C2 är lika med circle. Runt klickplats 2, den här lilla punkten längst ner till höger. Cirkeln får vara 100 i diameter. Eller radie. Och så ritar jag upp den. Jag skriver C2.draw. I fönstret W. Ja, titta, nu ritade jag en cirkel här. Och om jag vill måla hela cirkeln röd så kan jag göra det. Sådär. Och ni ser att punkterna försvann. Jag målade över punkterna. Vi kan ju prova om jag kan rita dit punkterna igen. Vi kan ta punkten som heter klickplats 2. Och så försöker jag rita ut den i fönstret igen. Och då får jag ett felmeddelande som säger att den här, ja, object already drawn. Den är redan utritad. Okej, vad gör jag då då? Jo, då gör jag klickplats 2.undraw. Avrita den. Och sen provar jag att rita den igen. Ja, jag glömde ju förstås att skriva vilket fönster jag ska rita den i. Titta, nu dök punkten upp, för att jag ritar, eftersom jag ritar den efter att jag hade fyllt cirkeln med rött, så ritade jag punkten ovanpå cirkeln. Det var en som frågade så här, kan man välja ut koordinater till mittpunkten på cirkeln istället för att göra en punkt innan? Nej, man måste ha en punkt, men det går faktiskt att göra den punkten direkt i anropet så att säga. Om jag gör en tredje cirkel. Så förut har vi ju haft en punkt här och sen en rad. Och punkten har funnits i variabeln p till exempel. Men det går också att skriva point 300,300. Det vill säga jag skapar en punkt direkt här när jag skapar cirkeln. Det som händer när man gör på det här viset och bygger ihop saker inuti varandra. Vi har ju sett det till exempel med eval och input. Man kan göra input så att säga inne i eval-anropet. Det som händer när man anropar en funktion på det här viset, det är ju egentligen att Python börjar med att räkna ut vad de här sakerna som ska skickas till funktionen ska bli. Till exempel istället för 10, istället för 20 skulle jag kunna skriva 10 plus 10. Och då börjar ju Python, jag skickar inte 10 plus 10 som ett helt uttryck till cirkeln här, utan den börjar med att räkna ut vad 10 plus 10 blir. Och på samma sätt så börjar den med att göra det här, det vill säga skapa en punkt på plats 300, 300. Och det går att göra alltihop på en gång och nu skulle det ha dykt upp en cirkel om jag hade kommit ihåg att rita den. Men det måste jag göra nu. Och där har vi den lilla cirkeln. Så att man kan inte skriva bara circle 300,300. Men däremot kan man skriva circle point 300,300.
Okej, och innan vi tar rast nu så låt mig göra en for loop. Så ska vi prata sen efter rasten om vad det egentligen var den for loopen gjorde. Ni ser vad jag skriver. Inne i loopen så gör jag först klickplats är lika med W get mouse. Sen gör jag cirkeln är lika med circle klickplats, 10. Och sen gör jag cirkeln set fill. Vi kan ta green som omväxling. Och cirkeln.draw W. Den här for-loopen, om jag kör den och sen börjar klicka här i fönstret. Klick, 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 klick. Ja, ni ser, det dyker upp en grön cirkel på varje ställe där jag klickade. Vi ska ta rast nu, men sen efter rasten så kan vi prata lite om hur dök alla de där gröna cirklarna upp. Okej, några frågor innan vi tar rast. Då har vi rast till 15:15. Hej och välkomna tillbaka från rasten. Precis före rasten så gjorde vi ju den här lilla programsnutten eller kodsnutten i Python. Och låt oss gå tillbaka till den. Här så ser vi att det var ju det här, den här lilla kodsnutten här som vi körde. Och det som hände var ju att när jag klickade en massa gånger så blev det gröna cirklar. Och vi kan ju titta på vad är det som händer där. Ja, till att börja med så har vi ju en loop här. For i en range 10, det vill säga det som kommer efter här och indenterat, det gör vi 10 gånger. Och det första vi gör i varje varv i loopen, det är att anropa get mouse här så att vi står och väntar på att användaren klickar någonstans och sen när användaren har klickat så får vi tillbaka en punkt som anger den plats som användaren klickade på. Och så lägger vi det i variabeln som heter klickplats. Det är ett lämpligt namn på den variabeln. Sen gör vi en cirkel här på nästa rad med centrum i den där punkten som finns i klickplats och radien 10. Och det blir ju ganska små cirklar som vi ser här i fönstret här. Och så lägger vi den cirkeln i variabeln som heter cirkel. Så målar vi cirkeln grön på nästa rad, den här cirkeln som vi just har skapat och lagt i variabeln cirkel. Och sen som avslutning så ritar vi upp den cirkeln på skärmen då, så att vi anropar draw för att rita cirkeln i fönstret som finns i variabeln W. Samma fönster som vi har haft hela tiden här. Och när vi har gjort det, ja, då går vi tillbaka till nästa varv och så gör vi det här 10 gånger. Så att effekten blir ju att jag klickar 10 gånger och varje gång så dyker upp en liten cirkel här. Och om jag kopierar det här och sen klistrar in det här nere så kan jag göra samma sak igen, men jag kan ju ha, låt oss säga, blåa cirklar istället. Och nu ner och klick, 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 så blir det en blå cirkel varje gång här. 10 stycken. Så ni ser, man kan kombinera saker. Man kan kombinera till exempel loopar med get mouse och rita upp cirklar så att man kan göra lite roliga saker. Jag nämnde förut att det gick att rita rektanglar och liknande saker och det kan vi ju göra då. Vi kan, låt oss skapa ett par punkter här nu. Nu kommer jag inte ihåg vad våra variabler som vi la de olika punkterna hette, så att jag gör en variabel som heter p1 och så skapar jag en punkt, låt oss säga position 100,100. Det borde vara ungefär här i fönstret. Och jag kan rita upp den. Ja, titta, det blev en liten svart prick precis där.
Sen vill jag ha en punkt till. Jag kallar den P2. Och som omväxling så kan jag istället för att skriva ut point och vilka koordinater jag vill ha, så kan jag använda getMouse här så att jag får klicka i fönstret för att ange var punkten ska vara. Vi säger att jag gör den där borta. Och så kan jag rita ut den. P2.com. Och det var ju här jag klickade. Och vad kan vi göra med dessa två punkter? Ja, vi kan skapa en rektangel. Fyrkanten är lika med rectangle.1.2. Och så lägger jag den i variabeln fyrkanten. Nu brukar fyrkant brukar man ofta tolka som kvadrat, att sidorna ska vara lika långa. Men nu menar jag med fyrkant att den har fyra kanter. Så att om jag nu skriver fyrkanten.draw, ungefär som jag har ritat med cirklar och punkter, så kan jag rita upp den här fyrkanten i mitt fönster här. Och titta här, då blev det en rektangel. Och ungefär som förut så kan jag kombinera ihop saker. Så att om jag skriver rectangle och sen point 1,1, point 17,17 på det här viset. Så måste jag ha en matchande parentes där. Vad jag gör här är att jag skapar en punkt på koordinaterna 1,1 och en punkt till på koordinaterna 17,17. Och så ritar jag en rektangel runt alltihopa. Och bara för att man ska kunna jobba vidare med den så måste jag lägga den i en variabel. Eller det måste jag egentligen inte. Jag skriver R2 lika med rektangel, men som alternativ så kunde jag faktiskt ta det här rektangelanropet här och göra draw direkt på det här viset. Bara för att visa att det går att göra på andra sätt. Så, titta, det blev en liten rektangel här uppe i hörnet här. För att, vad hände för något? Jo, först så skapar man punkt 1,1, sen skapar man punkt 17,17, sen skapar man en rektangel runt alltihopa. Och sen som avslutning så ritar man upp den rektangeln på fönstret W. Det går alltså att bygga ihop saker på samma rad i Python. Men det är inget som hindrar att man gör det steg för steg. Att man först skapar den ena punkten, sen skapar den andra punkten, sen skapar rektangeln och som avslutning ritar upp den. Det är ju så vi har gjort ganska mycket hittills. Om man kan måla cirklarna med setfill så kan man göra det med rektanglarna också. Jag skriver fyrkanten, för det var ju den här stora rektangeln här. Fyrkanten punkt setfill och så kan jag måla den gul. Så, nu gjorde jag fel här. Ja, titta, jag stavade ju tokigt här. Jag kopierar och klistrar in och sen ska det inte heta gälla med, utan det ska heta gälla och så ska det vara en slut enkelt citationstecken där. Så, nu målar jag den gul. Och vill jag så kan jag ju till exempel måla den vit. Eller vad man nu vill ha för färg. En annan sak som man kan rita, det är linjer. Och när vi ritar en fyrkant så gjorde vi det genom att ange de två hörnen. Samma sak med en linje, då anger man de två ändpunkterna. Så att jag kan använda P1 och P2 här för att göra en linje. Och sen så måste jag rita ut en linje för att den ska styras med linjen.grå. Och då såg vi att det blev en linje där. Och vill vi använda getMouse här så kan jag ju skapa en punkt, den kan heta P3. V.getMouse för att ange den första punkten. Jag klickar här inne i den röda. Och sen gör jag en annan som heter P4 som jag också får med getMouse. Och var gör jag den? Jag gör den inne i det här vita här. Då har jag två punkter och så kan jag skapa en linje som kan heta linje 2. Eller rättare sagt, den heter inte egentligen linje 2 utan den ligger i variabeln som heter linje 2.
line från P3 till P4. Och så ritar jag upp den. Linje 2.draw. Så, man kan rita upp saker. Och ni kommer ihåg att man kunde dessutom göra andra för att ta bort saker. Till exempel vår senaste linje. Jag skriver linje 2 andra på det här viset. Så försvinner den från fönstret. Och den här stora röda cirkeln borde jag kunna göra andra också. Om jag bara kommer ihåg, jag får bläddra uppåt lite grann här för att se om jag kan hitta vad det är. Jag har glömt vad jag kallade min stora röda cirkel. Kan den ha hetat cirkeln? Vi testar. Jag får ett felmeddelande om det inte funkar. Cirkeln.andro. Nej, det var en annan cirkel. C.andro kanske. Nej, det var ytterligare en annan cirkel. Ja, jag har glömt vad den hette för något. Om jag hade något namn på den ens. Däremot så skulle man kunna ta fyrkanten, den här stora vita, och göra andro. Så försvinner den. Ja, titta, det blev, om man har tittat noga här nu så blev det faktiskt lite här som är kvar. Så att det känns som att det är någon liten bugg i grafikpaketet. Ibland så kan man stänga fönstret och sen öppna det på nytt. Och titta, då försvann den här lilla skuggan av ett streck som var kvar. För det är nämligen så att de flesta grafiksystem när man ritar i fönster funkar på det viset att fönstret, allting ritas upp på nytt när vi stänger fönstret och sen öppnar eller minimerar fönstret och sen visar det på nytt. Så att det var en liten skugga kvar av ett streck här, men det försvann nu när det ritades om. Ja, nu har vi sett lite saker som man kan rita. Låt mig gå vidare och prata om variabler igen. Vi har ju pratat rätt mycket om variabler. Vi har sagt att variabler är små lådor. Och i de lådorna kan man lägga saker. Och låt mig då göra share här så att jag har ett whiteboard som jag kan rita på. Till exempel att om jag i mitt Python-program skriver x är lika med 17. Ser ni? Jag tror att ni ser. Ni får säga till om det inte dök upp någon iPad, något fönster. Det som händer då är att jag har en liten variabel här. En liten låda. Som heter x. Och nu har jag lagt in 17 i. Och vi har pratat om att man kan byta innehåll. Eller fel, så där tänkte jag inte alls lite. Om jag skriver x är lika med x gånger 2 som omväxling. Ja, det som händer då är ju att man börjar med att räkna ut det här uttrycket som står till höger om likhetstecknet. Och hur gör man det då? Jo, allra först så hämtar man innehållet i variabeln x. Ja, titta, det är 17. Och så gånger 2, vad blir det för någonting? Jo, det blir ju 34. Och sen då som avslutning, varje gång man har en tilldelning som avslutning så lägger man talet 34 då. Det som man räknade ut här till höger om likhetstecknet lägger det i variabeln. Så att nu så innehåller variabeln då inte längre 17 utan nu innehåller den 34. Och har vi flera lådor? Jag har en låda y här. Om jag skriver till exempel y är lika med x. Och vad händer då? Då tar man lådan x och stoppar in i lådan y. Nej, det gör man ju inte. Utan precis som förut så räknar vi ut vad det här blev. Och nu är det ju väldigt lätt att räkna ut x. Det är ju bara att hämta värdet på variabeln, nämligen 34. Och så lägger vi det i. Och så innehåller nu variabeln y plötsligt 34 den också, precis som x. Så att vi lägger saker i lådorna. Det där är bara nästan sant. För det mesta så kan man tänka så. Men ofta är det ju så med datorer att man har en modell i huvudet. Man tänker sig att det funkar på ett visst sätt.
Och det där är mer eller mindre överensstämmande med verkligheten. Det är egentligen inte riktigt sant då att det ligger saker i variablerna. Säg till exempel att jag skapar ett graffönster. Jag gör så här. V är lika med graf-win. Ja, då är det ju lätt att tänka sig, eller förresten, låt oss inte ta graf-win. Låt oss ta en cirkel istället. Det blir lättare att föreställa sig. Cirkel på en punkt och med en diameter så här. Då tänker man sig ju att, titta, nu har jag en variabel som heter W. Och sen i den så har jag lagt den här cirkeln här. Det stämmer ju med hur vi har tänkt på variabler hittills. I lådan W så ligger den här cirkeln som jag har skapat. Om jag nu har en variabel W2 kan vi kalla den och skriver W2 lika med W. Vad händer då för någonting? Jo, då har vi än en gång en liten låda som heter W2. Och då tänker man sig kanske så här att ja, vi tar liksom den här cirkeln som ligger i W. Och så lägger vi den i W2 och så blir det en ny cirkel. För nu har vi en cirkel i W och en cirkel i W2. Men är det sant? Vi kan ju prova. Jag ritar i... Vi går tillbaka till mitt... min idle här. Och så försöker vi göra precis det där. Allra först vill jag ha en punkt, bara vi tar den på 500,500. Och sen så skriver jag då C är lika med circle. Punkten P och låt oss ta 100, det blir en halvstor cirkel. Och så gör jag då draw för att rita upp den cirkeln. Varför gick inte den där? Varför ser jag inget? Jo, men det är ju för att den är där nere. Det här var ju fånigt. Cirkelns mittpunkt är hela vägen ner i hörnet här. Så jag ser bara en del av cirkeln. Jag kan göra set fill. Jag kan göra cirkeln blå. Bara för att vi ska se att det är den här cirkeln. Och... 3/4 av cirkeln är utanför fönstret. Men det funkar, det funkar. Jag kan bara för skojs skull flytta cirkeln lite inåt. Ni kommer ihåg att man kan göra move. Jag flyttar den minus 300 i x-led och minus 400 i y-led. Och titta, nu är cirkeln här uppe. Sen gör jag C2 är lika med C. Och då tänker jag mig att jag kopierar från variabeln C till variabeln C2. Och frågan är nu då, har jag en eller två cirklar? Blev det en kopia på cirkeln C2? Eller blev det en... Är det på något vis samma? Ja, jag kan ju göra så här, C2.move 100-100. Titta, den flyttar sig. C2.move 100,50. Oh, jag flyttar runt C2 och sen kan jag flytta C, den cirkeln, minus 100, minus 100. Oh, ni ser att det är bara en cirkel som flyttar sig på skärmen. Det vill säga, jag har bara en cirkel här. Och när jag försökte rita upp de här två variablerna C och C2 så då var det ju två olika cirklar såg det ut som. Ja, nej, det har att göra med att det är egentligen inte sant det där att det finns att variablerna är små lådor som innehåller saker, utan egentligen är det så att de innehåller referenser till saker. Om jag gör så här, jag går tillbaka till min whiteboard och så har jag mina variabler, en som heter W. Nej, inte alls W, den får heta C. Och sen har jag en annan variabel som heter C2. Två små lådor på det här viset. Och sen här till vänster så gör jag C
är lika med circle p,100 till exempel, samma som jag gjorde förut. Det som händer då är att det skapas en cirkel. Och när jag sen gör till exempel c.setfill blue, ja, då fyller jag den cirkeln med blått, så att nu är den blå cirkeln här. Men cirkeln ligger egentligen inte i lådan C, utan det som finns i lådan C är någon sorts referens bara som refererar till den riktiga cirkeln. Jag ritar en liten punkt där som refererar dit. Och när jag gör i mitt program, oj då, nu ska jag rita svart istället. När i mitt program gör C2 är lika med C, ja, då är det inte så att jag kopierar cirkeln som finns i C till C2, utan det som händer då är att det är den där referensen. Jag lägger samma referens i C2 som då pekar ut den här cirkeln. Så att det som händer då när man kör det här, ja, jag räknar ut vad C är och C är då referensen till cirkeln, och så lägger jag en likadan referens i C2. Den kanske heter cirkel nummer 73 eller något sånt där. Och då står det i bägge här cirkel nummer 73. Eller så kanske det egentligen är en referens till en viss plats i minnet där cirkeln ligger. Det spelar inte så stor roll hur exakt det är gjort. Det är i alla fall en referens till cirkelobjektet. Och det där betyder ju att om jag gör saker med variabeln C1, eller heter det inte, om jag gör saker med variabeln C, till exempel move, ja, då flyttar jag ju den cirkeln här, min blåa cirkel. Och gör jag C2.move, ja, då är det samma cirkel. Så att jag har två olika variabler som innehåller referenser till samma cirkel. Oftast behöver man inte bry sig om det där, de där detaljerna om hur det är gjort. För att man kan tänka sig att ja, jag har saker i lådor, det är det som är variabler. Men i vissa fall, som när man jobbar med sådana här grafikobjekt, och då kan det bli lite förvirrande om man inte tänker på att det är referenser till, alltså flera variabler kan innehålla referenser till samma sak. Så att egentligen, för det mesta kan man tänka sig som så att variabler är små lådor som innehåller saker, men egentligen så är de små lådor som innehåller referenser till saker, så att det finns ett mellansteg där. Låt oss titta lite på en programmeringsteknisk sak, det här med att man ska ge variabler meningsfulla och rättvisande namn. Och nu ska jag ta och öppna. Här ska jag öppna Blackboard och visa en sak här från dagens föreläsning. Egentligen hör det här till minnesanteckningar från nästa. Det här med hur man namnger saker. Vi har ju haft variabler som heter C som innehåller en cirkel, eller som heter cirkeln som innehåller en variabel. Och om vi nu tittar lite på mitt exempel som jag ska försöka få fram här så att det syns. Så, här har vi en liten programsnutt. Ni ser att den börjar med antal tal. Nu ska vi se om jag kan få till det här så att det blir läsbart och bra. Här är programsnutten. Ni ser att det står antal tal är lika med eval av input av ange antalet tal som ska skrivas ut. Vi har variabeln som heter första talet som får värdet eval av input av ange det första talet. Sen så har vi variabeln ökning som vi har får värdet eval av input av ange ökningen.
Och vi har detta tal som får värdet lika med första talet. Och så har vi en loop, får i en range, antal tal. Och för varje varv i loopen så skriver vi ut detta tal. Och så skriver vi detta tal plus lika med ökning. Och det där med plus lika med, det är bara ett kortare sätt att skriva. Att jag lägger till innehållet i variabel ökning till variabeln detta tal. Jag kunde lika gärna skriva detta tal är lika med detta tal plus ökning. Om vi nu tittar på den här programsnutten här. Vi kan ju provköra den om vi vill. Jag markerar den. Och sen ska vi se om jag lyckas klistra in den här i... min idle här. Jag gör ett sånt här programfönster. För nu är det ju lite längre programkod här. Så att jag gör new file. Och här så ska vi se om, ja men titta, det gick att klistra in precis det här programmet. Det blev lite långa avstånd mellan raderna här, men varför blev det så? Det blev liksom en extra tomrad mellan varje... Nej, det får vara som det var från början. Så. Vad gör nu det här programmet? Ja, om vi kör den. Jag ska run module som vanligt. Jag måste spara det någonstans. Det får heta filen. Och så frågar den, ja, ange antalet tal som ska skrivas ut. Det är ju den första saken den frågar efter här. Jag säger att det är 17 tal. Ange det första talet, ja, låt oss säga 110. Ange ökningen, ja, låt oss säga 20. Och sen så skriver den ut, ja, det är ju 17 stycken tal, för det var antalet tal som skulle skrivas ut. Ange det första talet, ja det var ju 110. Och sen ökningen i varje steg är 20. Och tittar vi på programkoden här. Tittar vi på programkoden. Vi kan förresten gå tillbaka till den här andra. Så blir det lite större så ser man tydligare. Om man läser det här programmet, ja, då kan man ju förstå vad den gör. Att variabeln antal tal innehåller antalet tal. Det är inget konstigt. Att variabeln första talet innehåller det första talet vi ska skriva ut. Variabeln ökning innehåller ökningen. Detta tal är en variabel som innehåller det tal vi håller på att jobba med just nu. Så kör vi en loop här. Från som vi kör antal tal stycken gånger. I varje varv skriver vi ut talet vi håller på med. Och lägger till ökningen. Och den där raden där, ja då satte vi ju detta tal, det börjar med det första talet som vi håller på. Så att det där programmet är ju ganska lättbegripligt egentligen om man har lärt sig Python. Låt oss titta på ett annat program. Nämligen det här programmet här. Vad tror ni att det programmet gör? Ni får... 2 minuter och analysera det här programmet för att se om ni kommer på vad det gör för något. Så går jag och hämtar lite mera kaffe här så får jag en liten extra rast här. Ja, jag fick ett svar här i chatten där det stod vad programmet gjorde. Men är det någon annan som har något förslag om vad programmet gör? Ja, samma sak som förra programmet. Det enda jag har gjort är att jag bytt namn på variablerna. Och istället för att variablerna heter bra och beskrivande namn, som till exempel att variabeln som innehåller antalet tal som ska skrivas ut heter antal tal. Nu heter den Bengt istället. Den variabel som innehåller det första talet som ska skrivas ut. Den heter inte längre första talet utan den heter den antalet tal som ska visas. Och det är ju ännu värre än att den heter Bengt för att det är ju ett helt missvisande namn. För det är ju inte antalet tal som ska visas. Sen har vi en variabel som heter Lotta som anger ökningen. Och sen bara för att krångla till det ytterligare så har vi en annan variabel som också heter Lotta. Men med stort L för att Python skiljer på stort och litet L.
Så att vi kan ha två olika variabler, en som heter Lotta med litet L och en som heter Lotta med stort L. Och sen tittar man på den här for-loopen, och om man nu ska läsa liksom vad som händer i varje varv här. Range Bengt, print Lotta, Lotta plus lika med Lotta. Det är ju helt förvirrande. Man måste hela tiden gå tillbaka och titta på vad var det Bengt var för någonting. Jo, men det var ju antalet tal som skulle skrivas ut. Ja, okej. Okay. Det där blir ju superdumt. Så det man bör komma ihåg då, det är att man ska ge variablerna beskrivande namn och rättvisande namn. Och här kommer ett citat från mig själv. Programmering är kommunikation, inte med datorn utan med andra människor som någon gång i framtiden ska arbeta vidare med ens program. För det är väldigt vanligt att man jobbar vidare med andras program. Det är ganska ovanligt att man sätter sig och skriver från scratch, så att säga. Det kan också vara kommunikation med en själv om 3 år när man glömt hur man tänkte när man skrev det där gamla programmet. Och därför är utseendet på programkoden alltid viktigt. Det ska vara bra namn på variablerna. Det ska vara bra indentering. Just i Python så går det inte att ha dålig indentering. Men i en del andra språk går det, för att i Python så har ju indenteringen betydelse och beskriver vad som faktiskt ska hända. Man ska välja rätt kontrollstruktur och så vidare. Om till exempel inte indenteringen stämmer med de logiska nivåerna i programmet, ja, då blir programmet mer svårläst. Och programmering är svårt nog ändå utan att man ska behöva krångla till det med att ha till exempel dåliga variablerna. Så kom ihåg det när ni programmerar. Ge beskrivande och rättvisande namn till era variabler. Okej, frågor på det. Vi hinner prata lite grann om flyttalsberäkningar. Jag har väl nämnt att det kan bli avrundningsfel när man jobbar med icke hela tal. Om jag tar min whiteboard här igen och så tänker vi oss att vi jobbar med bråk. Fast vi lagrar inte att det ska vara 1 och så ska det delas med 3, utan vi vill göra det med, vi vill skriva det med vanliga decimala siffror, alltså siffror 0-9 och vanliga decimaler. Och sen har vi ju inte plats att skriva hur många siffror som helst, så låt oss säga att vi har 4 värdesiffror. Så en tredjedel kan skrivas 0,3333. Om jag då räknar ut en tredjedel plus en tredjedel plus en tredjedel. Ja, matematiskt sett så blir det ju 1. Men om jag nu använder mina 4 värdesiffror, då är det ju så att en tredjedel är 0,3333. En tredjedel är fortfarande 0,333 och en tredjedel är fortfarande 0,333. Och plussa ihop alla de där, ja, vad blir svaret? Jo, 0,9999. För i och med att det är ett begränsat antal värdesiffror, ja, då blir det ju ett litet avrundningsfel, eller det kan bli i vissa fall ett litet avrundningsfel i slutet. Om jag tar något annat som en halv, ja, det går ju faktiskt att ange exakt vad det är. Det är ju 0,5 och det är exakt en halv. Så att har jag en halv plus en halv, ja, då är det ju så att det här är 0,5 plus 0,5, och jag kan ju skriva ut mina 4 värdesiffror, 0,5000. Ja, det blir ju 1,000. Det är inte säkert att det blir fel när man räknar med icke hela tal, men det kan bli fel. Om jag går över till Python här, så att jag stänger den här. Och så går vi tillbaka till här. Och så här nere så skriver jag, ja, motsvarande sak. Ni kommer ihåg en tredjedel. Ja, Python räknar med lite fler värdesiffror. Jag kan skriva en tredjedel plus en tredjedel plus en tredjedel. Och det blev 1,0. Skriver den i alla fall ut. Det är inte säkert att det faktiskt är
är exakt 1,0. För det kan hända att Python och andra datorprogram när man jobbar med dem avrundar saker. Jag kan göra minus 1,0. Och om man tittar, det verkar faktiskt ha blivit rätt. Så att på något vis så fick Python till det. 0,5 plus 0,5, vad är det då? Det verkar bli 1, precis som det ska bli. Och skriver jag 0,5 plus 0,5 minus 1 så blir det exakt 0. Och istället för att ta minus 1 och se om det blir 0 så kan jag ju faktiskt göra på det här viset också. 0,5 plus 0,5, är det mindre än 1? Nej, det är det inte, det är falskt. 0,5 plus 0,5, är det större än 1? Nej, det är det inte. Så då måste det vara lika med 1. Och om man gör en jämförelse i ganska många programmeringsspråk så kan man inte skriva på det där viset. För att det där betyder ju, ni kommer ihåg att likhetstecknet betyder att man ska tilldela en variabel, x är lika med 17 till exempel. Så här kommer jag få ett fel, det där går ju inte. Utan istället om jag ska jämföra två tal eller två uttryck så ska jag skriva 0,5 plus 0,5. Är lika med, är lika med. Det är det som är jämförelseoperatorn i Python. Två likhetstecken. Och titta, det är lika med. Och jag kan ta även de här tre stycken tredjedelarna. Och se om det är exakt lika med. Ja, men det blev det. Men låt oss ta en tiondel. Ja, 0,1. Och låt mig ta en tiondel plus. Och nu ska vi göra 10 gånger så att det blir... fel. Det där var inte alls rätt. Jag ska göra en tiondel plus en tiondel 10 gånger. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oj då. En tiondel plus en tiondel plus en tiondel och så vidare. 10 gånger. Det blev inte 1 utan det blev 0,999999. Och gör jag den här jämförelsen för att kolla om det är lika med 1. Ja, det kan man ju med en gång gissa att det kommer inte att vara lika med 1 för att det är lika med 0,999. Det vill säga en tiondel plus en tiondel 10 gånger blev inte 1. Så att där har vi också avrundningsfel. Och då kan man ju bli lite förvånad för att det går ju att skriva en tiondel exakt. Om jag går tillbaka till min iPad här. Så om jag nu som vanlig människa och inte som Python skriver en tiondel. Ja, det är ju lika med 0,1000. Låt oss säga 4 värdesiffror. Och om jag då ska ha en tiondel plus en tiondel plus en tiondel 10 gånger. Jag orkar inte skriva ut alla här. Och då blir det 0,1 plus 0,1 plus 0,1 plus 0,1. Och det blir ju exakt 1. Så då kan man undra, varför blir det fel i Python? Och svaret på det, ja, det är ju att datorn räknar inte med decimaler. Den räknar inte med de här vanliga decimala siffrorna 0 till 9 utan datorn jobbar ju med binära tal. Det vet ni att datorn jobbar med nollor och ettor. Så att en tiondel ligger inte lagrad som 0,1 på det här viset utan det är skrivet istället med binära siffror. Och då är det så att eftersom man har binära siffror så är det inte samma avrundningsfel man får som när man jobbar med vanliga decimala siffror 0 till 9. Så det är ganska svårt att sitta som människa och titta på en beräkning och se att jo, men det där kommer att funka och det där kommer inte att funka. Det där kommer att ge avrundningsfel, det där kommer inte att ge avrundningsfel. Har jag heltal som 12 plus 13 till exempel, ja, där blir det rätt. Där finns det inga decimaler som det kan bli avrundningsfel i. Men däremot så fort man har decimaler. Även om det hade gått att räkna ut det där för mig som människa som räknar med 0 till 9, ja, så är det inte säkert att datorn lyckas. Och vill man ha exakta svar, ja,
då får man akta sig för att använda datorns flyttal då, som är sättet som datorn hanterar icke hela tal. Om jag till exempel på mitt bankkonto sätter in 10 öre plus 20 öre och sen kollar jag, blev det verkligen 30 öre? Så nej, det blev inte det. För att det blev ett avrundningsfel längst ut i decimalerna när ni ser den här fyran här. Så om man ska ha exakta värden så får man alltså akta sig för flyttal. Hur gör man då? Ja, ett sätt förstås det är ju att räkna med ören. Om jag har 10 öre plus 20 öre, ja, det är ju exakt 30 öre. Genom att räkna med ören istället för kronor så får jag exakta heltal istället för de här flyttalen. Men tänk på det, att så fort man jobbar med flyttal, så fort man jobbar med icke-hela tal, så får man räkna med att det kan bli ett litet avrundningsfel på slutet. Och nu ser jag att jag visade fel skärm här. Det var ju tråkigt. Låt mig gå tillbaka till rätt fönster här. Det jag hade tänkt att visa medan jag pratade nu, det var ju de här sakerna här, att om jag har till exempel 0,1 plus 0,2 så blir det avrundningsfel på slutet här, trots att jag som människa hade kunnat räkna ut 0,1 plus 0,2 exakt. Och gör jag jämförelsen om 10 öre plus 20 öre som jag satt in på mitt bankkonto verkligen är exakt lika med 30 öre, så blir det ju fel. Men som alternativ så kan jag använda 10 plus 20 då, för att jag räknar med hela ören istället för med delar av kronor, så får jag då det är ett sätt att kunna ta sig runt det här då. Och om man nu ska göra ett program åt en bank som brukar vara så gnälliga om inte siffrorna stämmer. Men lärdom, kom ihåg, icke hela tal, flyttal, då är risken att det kan bli lite avrundningsfel. Så man ska akta sig för att göra sådana här exakta likhetsjämförelser. Det kanske inte blir som man har tänkt sig. Okej, några andra kommentarer förutom att jag glömde att byta skärm. Då säger vi tack för idag och slut för idag, och imorgon så träffas den ena gruppen och dagen efter så träffas den andra gruppen. Okej, tack och